Det är torsdag och idag ska vi prata om sektorerna som drabbats av en ordentlig baksmälla, men där festen kanske kommer igång igen under 2026. Och nej, det är inte bara småbolagssektorn vi ska prata. Varmt välkomna till Börslunch. Måste vi ha en brasklapp för att inte prata för mycket småbolag, för vi har tjatat om det? Ja, men Eller? jag måste håna mig själv lite, tycker jag. Det tycker jag inte. 4 december står det i kalendern. Bredvid mig i nyskräddad kavaj Gustav von Sivers och Marcus Plyr från Norron också. Här som hedgefondsförvaltare med en fantastisk skidåkningshistorik. Skistar är en av dagens vinnare, upp på en rekhöjning från Carnegie, tror jag att det var. Precis. Nej, men det är jättekul. Det är faktiskt en liten position vi har i fonden också. Och det är kul att andra ser möjligheterna i det som bolag. Är det bra anläggningar? Bra anläggningar, absolut. Och sen är det lite säsong för just den aktien. Den brukar gå starkt här nu inför skidsäsongen. Ja. Så att den kan säkert fortsätta. Har du något konsumentbolag i portföljen, Gustav? Ja, nej, nu måste jag tänka till lite. Inte Ingen Dometic, ingen Kopparbergs, ingen... Nej. Nej. Det är klokt. Det har inte gått så bra det heller. Men kanske snart, Kanske efter det här snart. programmet. Vi har fått lite snabb KPI nu på morgonen. Kom in något lägre än vad Riksbanken prognostiserat. Trevligt tycker jag. Storytel och en annan dagens vinnare upp idag 5% efter en köprikt som kom från SEB. Och så Systemair. Systemair är väl dagens stora rökare, får vi väl säga. Ja, verkligen. Vinnare på börsen med en uppgång då på 15% efter man rapporterat ett starkare resultat än förväntat. Några tankar kring Systemair från panelen idag? Ja, men det är jättekul att se att den typen av bolag börjar få fart här nu. Tror de växte starkt organiskt i Västeuropa och även bra organiskt i Norden. Så det borde ge lite bäring på bolag som ett Lindab också. Även Bravida kanske, generellt bygg borde komma igång nu, tycker man ju, speciellt i Europa och Norden. Det har ju varit laggande, helt klart. Jag tog en bild på en stor Lindab-lastbil och skickade till dig och Jesper i morse. Jag blir Tack, jätteglad. Jag tycker det är trevligt att vi har så mycket ventilation och fart och fläkt på Stockholmsbörsen. Faktiskt, Martin Blomgren påpekade i morse att Nederman har ju brutit räkenskapsår, så att vi får ju liksom... Systemair. Vi får med oktobersiffror i den här liksom rapporten som skulle kunna vara lite konjunkturpositiva om man vill hoppas och tro. Nederman äger ni väl i det här segmentet? Nederman är vi sedan 16 år, i vår äldsta innehav. Vi har haft det sedan start i fonden Calgus och det har varit en fantastisk resa. Sista året har varit lite tungt för dem, en dålig konjunktur. De är inte riktigt lika byggrelaterade som Systemair. De är mer fabriksinvesteringar i när man vill rena luften. Men det är ett välskött bolag, ägs av Latour, och vi gillar dem och vi fortsätter behålla dem. Bra ledning också, varit på plats i många år och gjort det jättebra via förvärv, också expanderar. Jag tänker att vi kan också nämna Atlas Copco som är vinnare på storbolagslistan idag med en uppgång på 4% och efter att Barclays höjt aktien från jämvikt till övervikt. Alfa Laval då höjs också ut av Barclays med riktkursen då, aktien upp 4%. Den också, jag tänker det här för oss in på dagens tema alldeles perfekt. Det är nästan som man har beställt det som ett brev på posten. Får jag pausa innan vi går in på dagens tema? Barclays verkstad, det har varit en konferens eller något men jag tror UBS hade någon AI eller AI Capex-konferens häromdagen där många bolagen som Lam Research och Applied Materials var väldigt positiva just här och nu, men även efterfrågan nu in i 2026. Och det i sin tur gynnar ju till exempel bolag som Atlas Copco. Så man ser ju globala bolag mot den halvledarcykeln har gått väldigt starkt nu på slutet, och så hoppas att Atlas kanske får lite fötter också. Vi har pratat då, eller som jag nämnde, det är en baksmälla för vissa bolag. Vi väntar på att festen ska fortsätta för ett bolag som Atlas och Alfa. Inte gått så bra i år. Det är väl mer capex-drivna bolag, medan de OPEX-drivna bolagen som SKF och Sandvik har väl gått rätt så bra i år. Vi ser det på kursgrafen här. Kan du förklara skillnaden mellan OPEX-driven och CAPEX-driven? Nej, men absolut, jag kan börja. Nej, men OPEX-drivna bolag är väl sånt som ongoing expenditures, alltså driftskostnader. Så att
ett SKF som har kullager eller ett Sandvik som har vändskär, så måste ju vissa bolag som har industriproduktion och liknande köpa deras produkter. Förbrukningsvaror löpande. Precis, Ja. precis. Och sista åren kanske det har varit mer, det har varit lite sämre visibilitet. Styrelserum har kanske inte kunnat ta de här faktiska besluten. Ska vi investera i en ny fabrik eller ska vi investera i de här halvledarfabriken eller liknande? Så man har varit lite avvaktande och kanske ta de större besluten, vilket då kanske har missgynnat Atlas, Alfa. ABB har ju fungerat, men den typen av produkter. Medan ett SKF och ett Sandvik verkligen har fungerat, för att det är ju sånt som man alltid måste köpa, deras produkter. Några tankar från dig, Gustav? Ni gillar väl SKF? Varit Vi bra. gillar SKF, ja, och vi har ju det mycket också som ett uppdelningscase. Vi var på kapitalmarknadsdagen där för 2 veckor sedan. Och det var Rickard Gustafsson, vd, som vanligt bra. Och den som var riktigt bra tyckte jag löser igenom var då Kerstin Enoksson, som ska vara chef för det nya avknoppade Automotive. Och där tror jag att med tanke på de enorma besparingar de gör, om man nu hoppas att det är engångsbesparingar då, så kommer de få ett rent bolag i Automotive, de kommer få en eget management, de kommer kunna göra sina egna grejer, och målet är att istället för harva runt 5% marginal så kanske de kan ta sig upp mot en 6, 7, 8. Och sen tror jag inte att de kommer ha så väldigt mycket skulder heller. Plus att det här bolaget som kommer till börsen omsätter kanske 27 miljarder, kanske värderas, inte vet jag, 15-20, det blir småbolag. Många som har SKF idag, det är stora fonder. De kanske dumpar då Automotive-delen lite grann som jag Leima, och då kanske finns möjlighet att komma in där på en hygglig, bra värdering. Det är vår tanke i alla fall. Men vi gillar SKF, och även industridelen. Rickard Gustafsson gör ett jättebra jobb. Jag tror man ska tänka på att bolaget, jag tror uppfinningen från Sven Windqvist var 1906 eller 7. Så där, och min pappa hade kompisar som jobbade för SKF på Jakarta på 60-talet. Så de finns över hela jordklotet. Det är en väldigt integrerad organisation. Det är dyrt att bryta upp, och jag tror att det är helt rätt. Och det kommer och det har kostat, och vi hoppas det är färdigt nu. Men sen tror jag att det kan vara shining beauty när det är färdigt. Sen är branschen den är. Cykliskt naturligtvis, men i alla fall. Jag tror att det kan bli bra. Vi har det, vår största innehav. Största innehav, din position i SKF? Ingen position på långsidan, underviktad SKF. Mer att jag tror att det finns mer uppsida i de kvalitetsdrivna verkstadsbolagen. Tror att mycket är gjort redan i SKF, men det betyder inte att aktien inte kommer gå upp under 2026. Ni båda två har ju ändå ett ganska fritt mandat där ni kan röra både på lång- och kortsidan. När vi pratar om OPEX-bolag och CAPEX-bolag, hur navigerar man det, och hur generellt kan man ta positioner då för att hedga sig eller gynna sina positioner mer? Absolut. Men så som vi är positionerade in i 2026 är att vi har långa investeringar i kanske de mer kvalitetsdrivna, capex-drivna bolagen som ett Atlas, ett ABB, ett Alfa, och underviktade bolag som ett Sandvik och SKF. Med att vi tror att just spreaden däremellan kommer vara positiv. Men samtidigt med det sagt så det har ju varit fel att ligga så sista 3 åren. Då har ju Sandvik och SKF verkligen levererat. Och det måste man komma ihåg. Man ska inte underskatta prisrörelse på aktierna heller. Vi har en punkt i kalendern tänkte jag säga som heter vad är egentligen ett kvalitetsbolag? Och då blir man ju nyfiken. Nämnde ju lite kvalitet. Kvalitet redan. Ja, och vår redaktör frågade oss i morse vad är kvalitet, och jag kände det är en fråga som dagens gäster får svara på. Gustav, vad är kvalitet för dig? Ja, men det är superbra, för det förekommer ofta. Men jag tycker det är bolag som har stabila och hyggligt stora marknadsandelar. Innan dess har de då en bra företagsledning och begränsad skuldsättning, samt en styrelse som verkar bry sig och begripa vad de håller på med, och inte för hög riskvilja. För min del, under de många år jag har hållit på, sedan snart 40 år är det lätt, så kommer det liksom perioder då när styrelsen inte håller emot de här investeringsönskemålen från management och tar upp stora lån, och så går man en lågkonjunktur, och så bor Trelleborg länge sedan, nyemission. Nuvarande Trelleborg är fantastiskt, va? Det är en helt annan grej, men det var det jag kom på. Det vill man inte se, va? Så liksom, låg skuldsättning, bra styrelse, bra vd, hyggliga marknadsandelar och
enkelt att säga, och produkter som är kundnytta liksom. Fick mycket mer. Men det är väl lite kvalitet, va? Och det är värre att Sverige var inte kvalitet. Det vill man inte gå in på. Nej, men, och bara för att tillägga tror jag, bolag som har stabil intjäning generellt över tid är ju kanske en kvalitetsstämpel också. Hög avkastning på sysselsatt kapital, hög avkastning på investerat kapital. Inte så mycket volatilitet i intjäningen. Nej. Viktigt att påpeka. Det tycker jag är en jättebra poäng. Ta just SKF, som när jag var på börsen på 80-talet så var det liksom förlust i 4-5 kvartal och så var det vinst i 2 och så var det förlust igen. De har förflyttat sig och gjort det bra. Trelleborg också jättebra, va? Från full verkstad till fin verkstad. Va? Så det är väl så. Ja, ett bolag som kanske inte klassas som kvalitet i Electrolux. I bra perioder har de kvalitetskopior, men i sämre konjunkturer så är det ju dessvärre mycket sämre. Och då det är den volatiliteten man inte vill ha i ett bolag. Däremot kan ju produkterna vara bra, men det är en tuff marknad. Precis. Och det kan vara bra tradingaktier. Just nu går det väl ganska hyggligt för Lux, som har kaptat idag för övrigt. Ja, de har ju någon ny ägare på 10%. Ja, kom in igår. Spännande tycker jag. Kanske ett uppköpscase, det har ju diskuterats förut. Kvalitetsbolag låter ju ändå fantastiskt. Men det är inte det som har funkat de senaste åren. Och vad ligger bakom det, om vi nu ändå är ganska överens om att vi gillar kvalitet? Nej, men om man ser på den här grafen här, så sedan 2005 så har ju kvalitet, det vill säga europeiska kvalitetsindex mot vanliga europeiska index relativt. Så det var ju en väldigt bra period där mellan 2005 och 2020 ungefär. Och sen dess, när 2022 kom och vi fick en inflationsspike och räntor upp, så blev det tufft för egentligen alla bolag. Och sen har ju då mer värdebolag har ju fungerat väldigt bra under perioden. Banker, nog en hel del som är drivet av det där. Det har också varit jättebra sista 5 åren. Försvarsaktier också. Så att man har valt att skifta kanske från då klassiska kvalitetsbolag in i bank och försvar och sånt som kanske där det har funnits värderingsstöd och liknande, tror jag. Betyder att det finns många köplägen i kvalitetsbolag. Jag tänker, vi har en bild som visar i alla fall 3 bolag. Jag vet inte om vi ska klassa dem som kvalitet eller inte. Det får ni gärna också utvärdera. Men jag undrar om det här är bolag som man kan tänkas köpa i det här läget. Ja, jag tycker man kan ta och titta på dem. Va? Om vi börjar med Shell som är i mitten, för att göra enkelt för sig, så undrar säkert folk vad betyder alla de här siffrorna. Jag kan dra det kort. Det är mycket lättare än man tror. Det visar liksom, nu var ju Shell dåligt, men i alla fall, de går med förlust i år. Och sen säger jag så här att de borde kunna få upp 6% marginal över tid om de får ihop sin business. De har också en ny vd. Och om de har 6% marginal, då får vi en kurs ungefär då på 14 kronor där. Det är den kolumn där det står 7,5% avkastningskrav för de som är specialintresserade av avkastningskravssaker. Och indikerad MSS, det indikerad marginal i steady state. Det innebär att på börskursen 9 kronor där aktien ligger idag så berättar börsen för oss att man tror inte på deras mål till 68% utan man indikerar 4,5 istället. Va? Och genom att screena lite så här lätt, om man nu kan bolagen, så kan man hitta de som kanske man ser att vi tror på det här, börsen gör det inte. Då borde vi titta mer på det, det kan vara något. Och Dometic är ju ett av de bolagen som vi pratade om mycket på morgonen här. Vi hade analysmöte på Calgus och det är ju en sorglig historia där många människor har trott omgång att det ska bli. Nu är den helt utbombad, den är helt out of favor. Där är ju den amerikanska konsumenten den ena stora frågetecknet och den eventuell nyemission den andra. Jag tror kanske inte på nyemission. Och det finns jättepotential om då vdn där, Joan Vallejo, skulle få upp marginalerna. Vi har ju bara räknat med 11 och får nästan en dubbling. Jag tror att han siktar kanske högre än så. Och det tredje bolaget på listan var Loomis. Loomis. Det är ju kvalitet. Vill du flika in något så här långt? Nej, men jag kan prata lite om Dometic. Jag har köpt massa aktier här på slutet. Jag tror, bara som jag tror det blir en rejäl bullwhip-effekt in i 2026 Bullwhip. Det var länge som vi pratade om. Det här för Bullwhip 2026. Nu har de ju skalat ner kostnader rejält med kostnadsbesparingsprogram. Värderingen är låg, förväntansbilden är låg, multipeln är låg.
Och sen när man går in i 2026 och åt middag med Magnus Welander, gamla Thule-vd:n här för några dagar sedan, som sitter i Getis styrelse som är liknande bolag fast i USA. Och han var väldigt positiv för konsumenten, för premiumprodukter in i 26. Så jag tror att Dometic skulle kunna vara bra här in i nästa år. Där du både kan få mer multipeluppsida, vinsttillväxt och även en konsument kommer tillbaks för att driva deras omsättning. På just amerikanska konsumenten där så pratar man om en driven konjunktur, inte riktigt vad du vet, men det verkar som att med lite tur så kanske det här är då de i överdelen av kort pekar uppåt i kunderna till Dometic, skulle kunna vara så. Dyra kylboxar och trevliga camping. Ja, och bygga nya båtar framförallt med allting man behöver där i. Tänker camping, det gör man i skogen. Jag har blivit bränd och besviken förut på Dometic. Jag hoppas du får rätt den här gången. Ja. Jag bara säger det. Ja, tillbaka till min camping, det gör man i skogen. En annan sektor som också haft det tufft under de senaste åren. Och Handelsbankens råvaruanalytikern Christian Koffer tror dock att det ska vända nu. Han tror dock länge och beskriver senaste åren så här. Vi hoppas på att konjunkturen skulle bli bättre redan i år och faktiskt också förra året. Det har inte blivit så. Så det är en osedvanligt djup och utdragen lågkonjunktur och det är extremt tufft för skogsindustrin. Så man ska nog mer tolka det som en förhoppning. Men i alla fall att det borde se lite bättre ut här under första halvåret lönsamhetsmässigt. Men det är egentligen inte på att konjunkturen förbättras då, utan att kostnaderna kommer ner. Och hur skiljer sig den här krisen från tidigare kriser, skulle du säga? Nej, men vi hade, alltså man brukar säga på råvaror är nästan så att är det väldigt bra party så blir det sjukt bra hård baksmälla. Skogen är ju som Dometic, man hoppas och hoppas. Och du vänder aldrig? Nej. Men nu ska det vända, eller? Eller? Absolut. Nej, men jag känner, skogen är också lång att tro på här inne i 2026 och 2027. Över tid så ser man att industricykeln och PMI korrelerar ganska högt med skogsbolagens tillväxt. Så att, nu hoppas vi att industricykeln tar fart och PMI kanske kommer över 50 här nu in i nästa år. Och det borde gynna skogsbolagen. Det är lite som andra derivaten på det. Jag menar, vad drivs skogsbolagen av? Det är konsument, det är bygg, det är hygien. Och det kommer ju då gynna de här bolagen till nu en låg värdering. Så att jag tror det, ser du på historisk värdering på skogen och värdering på skogen i relation till börsen så är det ganska billigt just nu. Så att det finns uppsida där också. Gillar du skogen, Gustav? Ja, jag var ju faktiskt skogsanalytiker för länge sedan. Men så jag tror inte jag tittar på det på 15 år. Och jag var och lyssnade på 4 skogsbolag, Billerud, Stora, SCA och Holmen. Och Här har vi dem alla också. Där har vi dem och det var en dyster samling faktiskt. Alla var negga faktiskt. Okay. Men och vad man ser här, jag känner inte, det är att Stora har kommit, hur långt är det där? Det är från januari 25. Ja. På 2 års sikt har de i alla fall kraftigt underpresterat. Stora lite piggare. Stora, det kan bero på den aviserade utdelningen av deras skogsinnehav på 1 miljon hektar skog. Och där är det lite oklart vad de egentligen kan plocka ur den där skogen, alltså i form av cashflow, om man säger så, i vinster. Däremot så kan man ju räkna på vad 1 miljon hektar över tid bör avkasta. Och det tror jag många pensionsstiftelser kommer att göra. Är det riktigt långt så tror jag att det här är en intressant tillgång att äga för en långt pensionsbolag. De man snackar med som kan det här menar ju att du kanske har 1,5% i cashflow från skogen och sen har du avverkar inte allting så värdet på skogen ökar med 1% och sen har du allmän värdestegring ytterligare 4%. Så över tid kanske du får 5-6% värdestegring. Det tror jag kan bli intressant. Och ja, vad är det värt? Nej, men det beror på, det är svårt, va? Men det är kanske 70 kronor i skogen på Stora och sen så har du industrirörelsen som idag värderas nästan till ingenting. Det beror på hur man ser på det hela. Lågt i alla fall. Något bolag du vill lyfta fram lite särskilt? Nej, men jag tror egentligen alla är säkert intressanta eller är intressanta. UPM är väl det som kanske är lite mer tidigt cykliskt och borde fungera. Den går väl starkt idag också för att de gör en strategisk review som alla de här bolagen gör för att de vill hitta dolda värden som jag tror det finns. Man kan ju om man vill läsa Affärsvärldens analys av Stora som kom här förra veckan. Det var fin. Vad som var intressant också var Billerud. De har ju en stor verksamhet i Amerika som nu är skyddad av tullar och som har lite, det är de och ett gäng till så nästan oligopol där borta. Så han var väldigt upbeat, Billeruds vd faktiskt. Så det var den som var positiv av det här gänget. De andra var lite mer dämpade kan man lugnt säga. Så min poäng är alltså när det har varit, och som också Marcus säger, när det har varit ute länge, det kan vi ute länge till, men det är en bra början i alla fall att börja titta på bolag. Va? Sen så får man komma ihåg att
skogsbolagen eller materials generellt, om du tar skogsbolagen eller ett SSAB eller ett Boliden, de väger ganska lite index i småbolagsindex och i stora index. Så att det är först när de faktiskt börjar gå ordentligt, då blir folk stressade och måste köpa in liknande bolag eller de här bolagen, för att då gör det som mest ondast för de är underviktade. Och hittills har det inte varit ett problem för att de har bara gått ner generellt. Så att, men kanske lite mer i stål och råvarudrivna bolagen börjar folk bli lite stressade i och med att de har börjat gå starkt här på slutet. Tycker det där är en bra spaning av att många inte äger dem rent långsiktigt men sen tvingas köpa in dem när de börjar betyda någonting igen? Dometic, skog, småbolag. Ja. Känns som att fastigheter skulle kunna passa in i den här buketten. Ja, det gör den. Jag tänkte att vi ska fortsätta vår vandring. Vandringen genom skogen där vi sen till slut tar oss ut till fastigheterna som också går skit. Skogsbolag är väl fastighetsbolag? Så får man inte säga. Och dåligt. Vi pratade om det innan. Om man får svära i tv eller inte. Om man är programledare så får man det. Ja, vi andra får inte svära i alla fall. Okej. Ska vi säga något om fastighetsbolagen också, förutom att de har gått dåligt? Ja, men absolut. Nej, men jag vet inte om vi har någon graf kanske, men generellt så fastighetsbolagen värderas ju på låg värdering och på olika typer av mått. Och det här kan vi se exakt. Så den är ju under, i lägre delen av spannet de sista 10 åren. Om du kollar nästan på samma nivå som 2022. Och hur skiljer sig marknaden nu mot 2022? Jo, men det var ju betydligt mycket högre ränta. Så skulden är väl ett mindre problem idag ändå, men vi har den värderingen vi har nu på samma nivå. Så att fastighetssektorn väger också strax under 20% index. Och när den sektorn börjar gå, då kommer det nog göra mer ont för småbolagsförvaltare. Det var väldigt stora utflöden rent generellt ur småbolagssektorn också, eller hur? Jag gissar på att det drabbar fastighetssektorn explicit om det är så stor del. Ja, men absolut. Så att, och jag hoppas att det här småbolagstrendutflödet vänder. Och det är ju, jag tror att småbolag är jättestarkt här nu in i 26 och 27. För man går längre och längre ut på riskkurvan. Under 2025 nu kanske man tog tag i stora bolag och sen 26 kanske går ner lite ner i market cap och tar mid caps och sen 27 eller i slutet av 26 tar de mindre bolagen. Så att det tror starkt på det framåt. Dagens sista bild är väl långräntan och fastighetsaktierna som alltid pajar festen, Gustav. På något sätt är det svenska långräntor. Ja, jag tror inte att... Alltså, problemet är här att sedan 1993 då när räntan var 20% har den gått ner och fastigheter har gått upp. Någon som har ägt en fast tillgång och tjänar pengar på den. Den räntekicken kommer du inte få för räntan kommer inte gå ner så mycket mer. Då måste du hitta bolag där har duktigt ledarskap, intressanta lägen där de jobbar med fastigheter på ett helt annat sätt än man har behövt göra de sista 20 åren för att få värdestegring. Va? Så jag tror att det är ganska svårt att man är väldigt duktig för att hitta de bolagen som kan bli vinnare på det här. Man behöver vara stockpicker och inte köpa sektorn. Alltså, ja, så skulle jag vilja säga. Ja. Kul att ni har lite olika resonemang. Vill du reflektera över det? Ja, men jag tror att man kan köpa vissa bolag i sektorn. Har du någon favorit? Ja, men om man köper bred exponering, men det har ju varit lite rabalder kring just det, men Castellum. Där ser man att de blir mer och mer aktiva. Vi har kanske en ledning och en styrelse där som faktiskt tar tag i saker. Träffade dem för någon månad sedan där de säger att det kommer ske mycket nu kommande period. Vad har de för bestånd? Är det kontor, bostäder eller blandat? Det är en mix av det. Mix, allt möjligt. Fabege har väl också en ny chef, ny ledning. Det har varit en rullians där. Sagax har samma gamla vanliga David Mindus. 3 fina bolag, ett fint och fylligt extra långt program. Inte illa alls. Många roliga, spännande reflektioner tycker jag. Väldigt kul att ha er med. Väldigt kul att just du tittat. Jag gärna det igen imorgon 11:45 för då är vi tillbaka. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.